Den rakt upp i luften bara, så att den håller sig kall och oförändrad hela dagen egentligen. Och Per är fortfarande rejält stum. Han är det, men han släpper i alla fall inte ryssen Willisov förbi sig, utan håller honom på distans. Och så är det väl Sergej Dolidovic, vitryssen, som ligger där bakom. Och det var väl lite glädjande i alla fall att han håller några bakom sig där och inte släpper helt rygg på rygg på rygg. Men det är ju inte så här vi är vana att se. Nej, det här har ju Per aldrig varit med om. Åtminstone inte sen han blir. Nej, han har nog aldrig varit med om det här. Och det är ju en golgatavandring för honom naturligtvis. Åkare som han kan slå hur som helst under normala förhållanden får han här ges vika för. Och det är priset han fick betala när han försökte följa den närmast omänskliga farten som Myhlegg drog upp i de första backarna. Ja, vart har han fått sina krafter ifrån, spanjoren? Ensam på sin Eriksgata, Johan Myhlegg. Han bara flyger fram, backe upp och backe ner. Han drog alltså ifrån 13 sekunder till, från 9,4 till 11,6 på 2 kilometers åkning där, så var det ytterligare 13 sekunder till de jagande åkarna. Ja, han är inte klok. Eller så är det han är. Det är möjligt att det är det han är. Att han har haft en sån säsongsplanering som har varit fruktansvärt klok med allt fokus på OS. Ja. Det måste vara en ganska skön känsla för honom i alla fall det här. Ja, för en idrottsman kan det väl inte finnas så mycket bättre känsla än just så här. Och att han skakar sig där på huvudet, det är inte något tecken på att han är trött, för det gör han redan från första avtaget. Han ser alltid lika plågad ut, Myhlegg. Och det är ingen som är inne på stadion alltså. Myhlegg lämnar nu stadion och de andra är på väg upp i sista backen innan stadion. Han har skaffat sig ett enormt försprång. Ja, det är ju alltså en uppvisning som är om möjligt ännu mer imponerande än vad Belmondo gjorde, fast de har två olika slag ju för sig. Men det här är ju... Ja, det är väl bara att njuta utav Johan Myhlegg. 1.14 ledde han alltså med vid 13,7 kilometer. Nu är de nere vid varvning 15 kilometer där Johan Myhlegg redan har varit. Här har vi de andra. Det är faktiskt så att han åker det andra varvet nästan lika fort som det första. Han hade 16.50 på det första varvet. Han kommer alltså då att han... Ja, han har tappat. Lite grann, men inte mycket. Han åker andra varvet 20 sekunder långsammare. Det är makalöst bra. Då vet vi att han knäckte resten av världseliten på det första. Bauer, Hoffman såg ni. Nu är det de som har täten i gruppen bakom där. Och Elofsson har nu fått släppa även ryssen och vitryssen förbi sig och tappat ungefär 50-60 meter på dem. Och är väl då nere på en 19:e plats. Österrikarna går bra, Hoffman, Botvinov, det sa vi där bakom. Italienarna går bra liksom de italienska. Vi hade alltså tre italienska damer som gjorde ett fantastiskt resultat. Vi har bra resultat även på herrarna. Ja, italienarna har uppenbarligen lyckats med formtoppningen och det är rejält. Per bryter. Här har vi Per, nu kliver han av. Som vi spekulerade i. Och det tror jag att han gör rätt i. Det här är ett besviket ansikte på Per Elofsson. Det var inte så här han hade tänkt sig att öppningsdistansen i OS skulle sluta. Han ska ändå ha kredit för det han gör när han försöker följa Myhlegg i det. I den otroliga rusning som han gjorde så var Per den som försökte gå med i läst. Han sålde sig väldigt dyrt och det här var priset han fick betala. Ja, han ville så gärna. Och han vet ju vad folk där hemma vill ha. De vill ha
De förväntar sig så mycket. Det är klart att det måste vara en fruktansvärt frustrerad Per Elofsson just nu. Och framförallt så har han ju varit känd för att alltid känna sin kropp så oerhört bra och veta precis hur han ska göra. Varenda sekund av livet verkar det som, med sin inrutade tillvaro. Det måste vara en liten knäck för självförtroendet. Ja, det är det definitivt. Men det vi inte ska glömma här, det är ju inte att Per Elofsson är ju inte på den nivån där han ligger nu. Utan det han gjorde var att han försökte följa Myhlegs rusning. Han åkte för guld och han följde med honom längre än någon annan. Hade han släppt tidigare så hade han varit med i den här gruppen som slås om silver och brons nu. Men det var inte det Per Elofsson ville göra. Han ville slås om guldet och han tog en chansning. Han visste att följer jag inte Myhleg nu så kommer jag inte se honom mer på den här banan. Och han orkade inte det då. Myhleg är i en form som är närmast omänsklig. Han rusade ifrån resten av världseliten som också toppade. Per fick betala ett högt pris på att försöka följa. Elofsson lämnar skidstadion. Han kommer tillbaks. Absolut. Var så säkra på det. Han kommer tillbaka. Han har ett tufft program och jag tror någonstans att han gjorde väldigt klokt i att inte fullfölja den här 3 milen. Ställningen då, Anders, vid... Utan ett bra tempo där och sen så, ja, efter kanske en 3-4 kilometer så gick ju Myhlig upp och drog stenhårt och Björn fick släppa lite igen. Jag tänkte jag skulle gå om han och haka på Myhlig då. Och i utförsbacken efter den backen så återhämtade jag mig ingenting utan det var tvärnit i kroppen. Okej, berätta nu, hur tänkte du då? Vad kändes i huvudet? Ja, man är här för att fighta som gulden och man vill ju givetvis hänga med där framme och det är klart det blir psykiskt jobbigt när man känner att man inte återhämtar sig i utförsbacken och man vill vara där framme och hänga med. Vi vill prata med dig, alla vill prata med dig nu förstås. Folk sitter hemma och tittar och lyssnar och alla följer det här. Vi undrar hur det här kommer att påverka framtiden. Ja, det är svårt att säga. Jag hoppas att kroppen fick en riktig genomkörare nu och att den svarar på den fartökning jag haft idag. Och förhoppningsvis så är det bra form igen då till 50 kilometer. Klarar du det här mentalt för? Ja, det tror jag. Det är bara, som jag sagt tidigare, bara bryta ihop och komma igen. Okej. Just brytningen då avslutningsvis. Var det ett svårt val eller var det naturligt? Nej, jag kände att jag var allt för plågad för att fortsätta och... istället för att bryta ner kroppen ännu mer så avbröt jag då efter 50 kilometer och förhoppningsvis så kan man återhämta sig lite snabbare och komma igen till nästa lopp. Tack så mycket Per. Tackar. Ja, bensinen tog slut för Per helt enkelt. Och det finns inga bensinstationer uppe på fjällen i Soldier Hollow, så enkelt är det. Koppling till och han är väl kanske ännu mer religiös än vad Johan är själv. Och det var ju en tid när han var i tyska laget när det var riktigt... Ja, det var väl kaos kan man säga. Det var beskyllningen om att ledarna försökte förgifta honom med blod i drickaflaskor ute på loppen och sådär. Så att han är en väldigt speciell person, men han är glad och positiv och lever för sin idrott. Han gör allt som behövs för att lyckas. Det var vid VM i Van der Bay den där incidenten var och det skar sig fullständigt med det tyska laget. Han är ju tysk i grund och botten, Myhlegg. Han bytte nation och sattes i karantän, fick inte tävla på världskuppen ett år. 1999 och så kom sen tillbaka och var tävlade för Spanien och var bättre än någonsin. Så att det finns många intressanta historier att berätta om den här mannen, men det intressantaste just nu är att han är en fruktansvärt duktig skidåkare. Vad säger du Anders? Är det klart han inte ser lika pigg ut nu som för 10 kilometer sedan, men vad är tendensen när du ser honom åka? Ja, han ser lite mer plågad ut nu, men det är ju inte så att det är någon genomklappning på gång, utan han håller skäret bra. Det här är ju en backe, man lurar sig eftersom det är så öppna ytor här. Dels tar tv-bilden tar bort lutning, men det är också så att träna gör att man inte ser. Det här är ju en slalombacke han åker upp för nu och får man väl säga att han har hyfsad fart va? Ja, det brukar vara så där fort det går när jag åker ut för ungefär. Och det är klart att det är jobbigt för dem där bakom nu också när de i början...